RSMH Karlstadsola är en förening som arbetar för att ge människor med psykisk ohälsa en chans att träffas och bryta sin ensamhet. Här kommer du alltid att känna dig välkommen. Passa på att ta en fika i vår fina kaféverksamhet och bli en del av en mysig gemenskap. Vi bryr oss om dig för goda samtal tillsammans, har roliga stunder och genomför bland annat friskvårdspromenader. Varje dag lagar vi också vår egen lunch. Välkommen till RSMH Karlstadsola, du också.